Du ska sälja kläder under devisen nyheter varje vecka. Då är det materialutmaningen som är den stora utmaningen. Att överhuvudtaget kunna få tillgång till material. Antingen får man sälja färre plagg eller också får man sälja plagg i andra material. Det är den stora utmaningen. Vi ska använda kläder på det sättet. Det vill säga att det ska vara en del i daglig teaterföreställning på gatan. Nyheter varje vecka, nyheter varje dag, nyheter varje timme. Då får vi hitta andra fibrer. Så andra typer av textilier, så kanske engångstextilier som är enklare att leva med på det sättet. Så vi får koppla ihop i framtiden designers med deras samhällskunskap, alltså möjligheten att gestalta den här teaterföreställningen på gatan, som är vad modeformgivning handlar om, med ingenjörer och forskare som kan extrahera en fiber ur kanske oväntade källor. Det pågår väldigt mycket sån forskning idag. Framförallt i Japan, det är där man är absolut mest duktig på detta. Okay. Men vi har ju en väldig möjlighet här i Sverige också, för att vi har ju duktiga ingenjörer och textila ingenjörer som skulle kunna bidra till detta. Mm. Och vi ligger lite efter där alltså. Tyvärr. Vad finns det slags fiber i Sverige som skulle kunna bli klädmaterial? Papper. Träd? Ja. Gran? Ja, det tror jag. Men det finns andra fibrer också, men de kanske kan komma från helt andra och mer oväntade håll. Mm. Den här hastigt uppdrivna, accelererade individualismen kanske ger kanske en startpunkt för fördjupat intresse för sig själv, alltså den existentiella grundvalen. Vad är det som får mig att må bra? Vad är det som får mig att känna att jag bidrar till något positivt för andra människor? Nu känns det ganska mycket som att människor i sitt klädmode struntar lite grann i andra människor. Det handlar om att skrika så högt som möjligt. Vi kanske kommer se ett mer diskret mode som är mer, kanske också mer introvert faktiskt på något sätt. Och det finns många positiva saker att hämta i det. Så en mer större värdighet kanske. Utbildningen förstås. Universiteten är ju grund, någon slags faktiskt potentiella krutdurkar för förändring. Där kan det verkligen smälla till som du gjort flera gånger tidigare i historien. En oerhörd kraft därifrån, men det kräver ju att man också tar mode och textil på allvar. Att man förstår att detta är ett universitetsämne som inkluderar ingenjörsvetenskapen och inkluderar filosofi, vetenskapshistoria, inte minst teknikhistoria. När man talar om förändring och revolution, att man faktiskt vet vad man talar om. Man läser på lite grann. Förstå att man designar beteenden är det första rådet. Så att när man designar och tillverkar en produkt, då tillverkar man ett beteende hos kunden. Det handlar inte om att utbilda kunden, utan det handlar om att erbjuda kunden någonting som vederbörande kanske inte visste att man ville ha. Se på iPhonen då till exempel, att visste man att man ville ha den här? Nej, det visste man inte. Nu vill man faktiskt ha den. Det är väl det första rådet. Det andra rådet är att titta inte så mycket på vad man borde göra eller vad man ska göra, utan på vad man vill göra. Att företagen måste ha en existentiell vision och grundval. Att ägarna av företaget bör se på vad man älskar att göra, vad som får en att må bra. Det skapar en alldeles särskilt starkt värde i varumärket, så rent kommersiellt är detta bra. Men för att det ska gå fram då rent kommunikativt, så är det transparens. Ett företag idag som inte är transparent är ett företag som har någonting att dölja. Open source. Det är ingen idé att sitta på en affärshemlighet idag när kunderna efterfrågar kunskap. När man köper kunskap lika mycket som man köper en produkt. Att mörka med sin kunskap då är ju kommersiellt hål i huvudet helt enkelt. Ja, dels önskar jag mig flera innovationer, men dels önskar jag mig naturligtvis ett antal metoder att extrahera textila fibrer från oväntade källor. Med ansvar, alltså inte bara för att det är nytt utan för att det är bra också. Jag kan bara hoppas en del på nanotekniken. Att man kan alltså göra plagg av mindre, inte bara en bättre råvara utan också använda mindre av det med hjälp av att man helt enkelt jobbar tunnare. Sen önskar jag mig en anti-innovation som komplement till detta, och det är ju att återigen titta på naturfibrerna som de exklusiva produkter de faktiskt är. På samma sätt som det idag finns en ganska stor acceptans för att man kanske äter mycket vegetarisk mat under veckan, och sen när helgen kommer då undrar man sig riktigt fin köttbit som kommer från ett djur som man vet vart man känner till förhållandena, kanske kommer nära ifrån, och man har ett värdigt förhållande till detta då på något sätt. Det accepterar vi, den tanken inom mat idag. På samma sätt tror jag att jag vill gärna att vi accepterar den tanken också när det kommer till textilier.
att vi bibehåller produktionen av utsökta naturfibrer just för utsökta plank. Det är som Yoi Yamamoto säger, den japanska modedesignern, att ett bomullsplank blir ju egentligen inte någonting förrän man använt i 10 år. Idag så köper vi då statistiskt mening köper vi ungefär 50 plank per person år. Det är väldigt mycket. Det var, till exempel är det ju många, man bara pratar med människor i sin omgivning, så vad gör man av alla de här klädesplanken? Alltså det är ett praktiskt problem. Jag tror vi kommer köpa väsentligen färre plank, och jag tror att vi kanske också kommer vilja veta mycket mer om de plaggen vi köper. Hur har bomullen odlats? Vilka är förhållandena i fabrikerna? Är det ens en fabrik inblandad eller är det en hantverkare? Att utbilda sig till skräddare idag är nog ganska klok i det egentligen. Jag tror att man kommer plötsligt få jobb. Det har man inte fått på 20 år här nu då, men